Som vanligt, den femte och sista etappen av O-ringen. Det finns alltid ett drama. Det är någon som alltid är jagad. I hårsätter dit, Magne Dali, världsmästare i stafett. Två gånger om de två senaste åren. Går ut i ledningen. En ganska tydlig ledning tycker jag. Inte jättemycket, men ändå. Han kommer att hålla undan. Han är så pass bra form och Magne Dali trivs i det här. Så att Magne Dali tror jag kommer att hålla undan. Även om en viss Leonid Novikov finns där bakom. Men Magne Dali kommer att vinna hårsätt. I D21 däremot. Så är marginalen större för Anna Näri, IFK Göteborg, finländska landslagstjejen. Hon har över 4 minuter, men det är Simone Nigli som jagar, den flerfaldiga världsmästarinnan. Hon är drygt 4 minuter efter, men jag tror två saker. Dels att Anna Näri känner sig jagad, men också att Simone Nigli gillar det här läget att jaga där ute i skogen. Så där tror jag att det kommer bli ett stort drama idag. För tidigt ner i en slutning. Så då skönde jag egentligen ingenting och det tar allt för lång tid för jag tar mig in den, så där går det ju, det går väl 5 minuter där då. Så då var jag väl lite rädd för att totalsegern hade glippit, men tänkte att jag måste bara nullstille och kämpa på resten av etappen och ja, blev bra resten av etappen och i alla fall gott att komma in här och skönna att jag var i tät fortsatt. Ja, det har gått jättebra, så jag sprang 5 jämna lopp som var verkligen nyckeln till segern. Riktigt glad att jag sprang så bra i den här svår terräng och det var så himla roligt och fint här uppe, så vädret var fint och terrängen och banor och med familjen var det också rätt roligt, så verkligen toppen. O-ringen har nu kommit till sitt slut och vi vill tacka alla er för en fantastisk vecka. Ha det!